Tycker jag är riktigt, riktigt mulligt, om jag får säga så. Ett nytt samarbete mellan två giganter som jag verkligen tycker om, båda två, som släpps idag. Det är Per Gessle och Lena Philipsson som vi hörde i den här låten då, Sällskapssjuk. Och det är inte allt som händer mellan dig och Lena Philipsson, eller med er två. Ni ska också ut på en världsturné. Ja, eller i alla fall vi ska åka till Sydafrika och Australien. Ja, det är en världsturné. Ja, men det är en stor värld. Ja. Men det ska, tänkte vi göra i början av nästa år. Mm. Och det är lite spännande under namnet Roxette. Ja, för då ska ni alltså sjunga låtar ur Roxettes låtskatt tillsammans. Ja. Det måste vara ganska känslomässigt för dig att göra det med någon annan än med Marie. Det är det, såklart. Jag har ju rövat på den här tanken i många år, hur jag ska förvalta Roxette-katalogen på ett bra sätt. Det som är fantastiskt med Roxette-låtarna är ju att de lever fortfarande. Mm. Och det kommer nya människor som gillar dem. Och det, när man börjar tänka på det så finns det egentligen bara två vägar att gå. Antingen lägger man ner det, ja, eller så går man vidare. Ja. Och jag har behövt tid på mig och också behövt hitta rätt röst. Och jag spelade in den här Sällskapssjuk-låten med Lena och det är ju på en duettplatta som kommer i höst, en svensk duettplatta. Är det den där du också sjunger med Molly Hammar? Exakt. Den låt som släpptes för bara någon par veckor sedan. Ja visst, och så spelade jag in Sällskapssjuk med Lena och då trillade poletten ner. Shit. Där är den. Hon skulle kunna passa bra att göra Roxette-låtar. Jag vet att hon är en stor Roxette-fan och jag har ju dessutom jobbat med henne. Mm. Jag var ju med och skrev hennes genombrottslåt en gång i tiden 1986. Ah. Kärleken är evig. Jag kontaktade henne efter vi hade spelat in Sällskapssjuk och frågade om hon var intresserad av en sån, och hon blev lite så här chockad såklart. Men jag kan tänka mig att man reagerar både med totalt jubel och också lite panik, men vi ska prata vidare om det, hur det var, för att innan vi snackar vidare så tänkte jag att vi ska få en liten bakgrund signerad Henrik. För kan ni där hemma fatta att det gått hela 35 år sedan Roxette äntrade den internationella scenen med dundergenombrottet The Look? Här är en bild från den gamla goda tiden och det här var ju en låt vars refräng ni nog alla nynnat på. Efter det här så följde en helt galen era för duon. Vi ska spana in lite siffror här. 80 miljoner sålda album. 4 Billboard-ettor. Det är mer än någon annan svensk artist eller grupp. 19 låtar på brittiska topp 40 och över 600 konserter. Vi kan väl ta och lyssna på lite fler bra låtar. Mycket känslor där, och efter Marie Fredrikssons bortgång 2019 så har Per Gessle arbetat vidare med att liksom förvalta Roxette-arvet. Bland annat så har ett album släppts under namnet PG Roxette. Och idag så kom titelspåret till Pers kommande album Sällskapssjuk. Där sjunger han tillsammans med en annan superstjärna, nämligen Lena Philipsson. Nu står klart att Lena ska göra Per sällskap på en ny Roxette-turné som Tilde var inne på, och premiären sker i Kapstaden i februari 2025. Och det är en speciell plats för Roxette. Det var nämligen där Per gjorde sin sista Roxette-konsert tillsammans med Marie Fredriksson 2016. Tack snälla Henrik. Alltså när man sitter och lyssnar på de här låtarna så det är som att liksom det är årtionden som bara flyter tillbaka genom hela kroppen. Och jag kan inte ens tänka mig hur det är för dig. Ja, men
vi hade en fantastisk resa med Roxette. Det var ju de 8 åren mellan 1988 och 1995 var ju fantastiska. Mm. Vi låg ju på Amerikalistan nästan 4 år utan att trilla av. Vi bytte bara låt liksom. Ja. Så det var en fantastisk tid helt enkelt. Jag förnyttade mig med lite. Det är ändå roligt att du som har gjort så otroligt mycket fortfarande kan liksom se och uppskatta och känna att jag får nypa mig i armen. Det är overkligt. Ja, men det är overkligt. Jag menar, hela vår resa med att komma från ett sånt litet land som Sverige på den tiden speciellt. Det var liksom, vårt skivbolag marknadsförde oss som ett amerikanskt band i England, för de kunde inte säga att jag var från Sverige. Ah. Så det var liksom, men att lyckas med det som vi och ABBA för oss dessutom, det är liksom, var otroligt svårt. Mm. Jag tänker på det här. Du och Lena ska spela i Kapstaden, första konserten. Valde du det med flit för att det också var där du och Marie gjorde sista konserten? Nej, det bara blev så. Jag reagerade precis så som Henrik sa här, att det är märkligt att det blev så faktiskt. Det var inte alls. Men det kanske är ett tecken, vad vet jag. Är det blandade känslor för dig att göra det här? Nej, det är det inte. Jag menar, hade Marie funnits så hade vi ju varit ute på turné hela tiden säkert. Men det är ju inte så. Hon finns inte längre. Så att det är som jag sa innan, antingen lägger man ner det eller så går man vidare och startar ett nytt kapitel i boken. Liksom. Men när du frågade Lena Philipsson, vad säger du? Ska vi göra lite konserter med Roxette-musik? Jag var inne på att det måste vara dubbla känslor för henne. Att det måste vara lika fantastiskt som det är läskigt. Mm. Har hon sagt någonting om det? Ja, absolut. Hur ska jag kunna ersätta Marie? Så sa jag att det är inte tanken att du ska ersätta Marie, utan du ska ju göra det på ditt sätt. Och det här handlar ju om att förvalta en låtskatt. En katalog av låtar. Så att det, jag förstår att hon var stressad över det. Samtidigt så tycker jag att hon har väldigt mycket att vinna på det här. Hon är ju superstar i Sverige, men hon har ju aldrig spelat i Australien och i Sydafrika och i Sydamerika och i USA. Och det är mycket bättre att vi kommer dit med Roxette. Så att för henne är det en stor utmaning också. Men jag vet ju att hon kommer ju inte... Om man aldrig har sett Lena Philipsson och inte vet vem det är och ser henne på scen första gången, så kommer man ju bli knockad. Hon är otrolig på scen. Otrolig. Det är som en egen persona som kliver ut. Hon har liksom ett kroppsspråk och rösten är helt fenomenal. Vi har ju testat lite Roxette-låtar hemma vid min flygel. Och det låter ju magiskt när hon sjunger Queen of Rain och Spending My Time och Listen to Your Heart. Allt det där. Så att jag tror att det här kan bli fantastiskt faktiskt. Men nu har du pratat om, du pratar om Latinamerika, du pratar om Australien, du pratar om Sydafrika. Sverige? Just det, Sverige glömde jag. Nej, det finns inga planer för Sverige än, men det kommer säkert. Det tror jag. Om det fungerar det här. Jag tycker man ska se Australien och Sydafrika-turnén som ett litet pilotturné. Se hur det känns och hur det fungerar. Och allting. Det är ett stort maskineri. Jag har tagit med mig det gamla klassiska Roxette-bandet och det ska ju fungera igen och allt sånt där, så det, vi får väl se, men det var ju såklart skitkul att spela i Sverige. Alltså jag tycker jag blir så otroligt imponerad över att du liksom orkar hålla på. Alltså först, nu kommer den här duettskivan, alltså skivan med flera olika duetter som du gör, den kommer i höst. Och så håller du på och spelar in och hittar personer som du vill jobba med och sen så drar du igång det här projektet. Var kommer lusten ifrån? För det måste ju bygga på lust, gissar jag. Ja, nej, men jag älskar ju mitt arbete. Jag älskar att skriva, jag älskar att vara i studion, jag älskar att stå på scen, jag älskar att spela mina låtar och känna den positiva energin med publiken. Man får ju så mycket tillbaka. Liksom. Jag har ju världens bästa jobb efter dig. Ja, vi delar nog på första platsen där. Men alltså, för jag förstår, men liksom, det måste ju, förutom att det är väldigt kul så är det ju mycket jobb. Ja, alltså det är ju ganska tufft att resa att jobba. Runt. Och, att turnera är ju väldigt mycket väntan och det är flygplatser och det är trafikstockningar och ja, det vet, allt det där. Men belöningen är ju när du står på scenen och det är en fantastisk, den där minuten, 30 sekunder innan du går på scenen och 30 sekunder in på första låten, det är den magiska minuten. Vad händer inombords? Ja, men då reser man till ett annat universum på något sätt. Det är en fantastisk uppladdning och en fantastisk explosion. Det är underbart.
Gud vad härligt. När du beskriver det så, så jobbar jag på ett tag till då. Per Gessle, stort tack för att du kom hit. Det kommande albumet heter Sällskapssjuk. Alltså låten heter Sällskapssjuk och vad jag förstår även albumet ska heta det i höst. Låten släpptes idag med Lena Philipsson. Plattan kommer i höst. Stort tack. Tack. Spark i baken. Tack så mycket för det.